tycker att det är
Märsta nästa. Och observera att det två sista vagnar i tåget hamnar utanför plattformen. Det var nästa uppehåll, Märsta.
Och nästa uppehåll Knivsta. Knivsta nästa avstigning till höger i färdning.
Ja, då är vi strax framme i Uppsala. Uppsala nästa, och det är slutstation för det här tåget.